personer som har stort intresse för foto och film och som vågar uttrycka sig, alltså som vågar liksom vara kreativ och utmana sig själv inom fotofilm. Ja, alltså någon som vill utbreda sig kreativt och vill ta bilder, vill ta filmer, vill lära sig om det helt enkelt. Om du tycker att det är en rolig sak att lära sig så ska man verkligen prova på det.